terrorforskare Magnus Ranstorp. Ja, Magnus, nu hör vi om ett gripande i Sverige som kommer efter att italiensk antiterrorpolis slagit larm. Hur fungerar de här samarbetena inom Europa mellan de olika nationerna? Ja, alltså det är på lite olika plan. Det har ju dels säkerhetstjänsterna som har sina egna kanaler. Det har också europeiskt samarbete genom Europol och Interpol. Så att vi har ju haft gemensamma tillslag tidigare. Det var inte så länge sedan. Exempelvis Mulla Krekar i Norge. Han blev ju föremål för en italiensk arresteringsorder för att ha lett ett nätverk som gick över flera länder. Så att samarbetet är ju ganska tätt och ganska gott. Men det är ju knapphändigt med uppgifter hittills kring exakta detaljer kring just den här händelsen. Men det rapporteras om som att den här mannen ska ha försökt köpa bland annat konstgödsel på nätet. Något som myndigheterna fattade misstanke kring. Hur följer europeiska myndigheter sånt här, och till exempel då konstgödsel, vad kan det användas till? Nej, men det kan ju användas till framställning av bomber och i olika slag. Och det finns ute så kallade listor som man är uppmärksam på. Vem är det som köper in? Vad finns det för... Vem är köparen av det här materialet? Och det är ju då speciella ingredienser till bomber. Men det kan ju också vara så att individen har varit föremål för utredning, för någon typ av förundersökning, och så har man upptagit detta. Det är lite svårt att veta utan fler detaljer kring vem är personen och hur man har fått tag i den här informationen. Men självfallet sonderar ju olika länder olika inköpsställen där avvikande beteenden kan rapporteras in till polisen. Så får man göra en bedömning.